fastnade för judo för att jag var ganska bra ganska tidigt, eftersom att jag hade följt med min bror och kollat när han hade kört, så jag kunde de flesta teknikerna redan. Så att som ungdom så var jag egentligen i Sverige i alla fall ganska outstanding. Alltså jag tog medalj på alla tävlingar jag ställde upp i, både i Sverige och utomlands, internationellt. Och sen så har det ju bara eskalerat. Judo är mycket mer än bara tävling och träning. Jag älskar ju judo liksom. Det är ju mitt liv. Att två bröder är på elitnivå i judo. Att just de två kommit dit tror jag på mycket på deras familj. Deras far framförallt, som var en gammal polsk brottare. Som har gett dem en väldigt bra inställning från början och fostrat dem väl. Och sen har vi sparat varandra, att ta sig vidare och varit ett bra stöd. Det har alltid varit liksom att man har försökt pusha varandra, och farsan har alltid varit där och pushat liksom till att man ska gå och träna. Och sen så har man gjort sitt bästa, så har man alltid varit godkänd. Alltså. Så länge vi fortfarande vill detta så kommer vi alltid få pushen från pappa och mamma. Och min bror kommer alltid pusha mig, jag kommer alltid pusha min bror. De har ju alltid fått mig att tro att jag är bäst i världen. Liksom. Alltså för att om man tror att man är bäst, då kommer man i alla fall, det finns en chans att man blir bäst. Man måste ha den där viljan och tron. Det här är ingen resa man klarar själv, utan det är alltid liksom i ett lag. Liksom. Robin Pacek har haft en ganska lång karriär i landslaget. Han kvalificerade sig till OS redan i Rio. Sen OS i Rio så har han varit mer eller mindre skadad. Min kropp egentligen gick ju sönder under kvalet till London. Och sen dess så har jag haft lite små problem med kors och tvärs egentligen i hela kroppen. Det har varit en stor negativ del i min satsning. Det som är svårast för mig när jag skadar mig, det är att komma tillbaka psykiskt. Helt plötsligt, när de första tävlingarna du kommer tillbaka på, de kommer ju antagligen gå ganska dåligt, för att man är inte van vid att tävla, och helt plötsligt så börjar man förlora de första matcherna, och sen så ligger man där med 3 förluster i bagaget, och då blir det blir jobbigt alltså. Men en vinnare ska behöva gå igenom förlusterna också. Jag tror att hans skadeperiod har i mångt och mycket varit bra för honom. Att han har fått dels reflektera över sin egen karriär och se vart han står och vad han måste göra framförallt för att ta nästa steg. Sen att jag kom tillbaka från min skada. Jag har några små delmål, men det huvudmålet är Tokyo, OS. 2020. OS i Rio motiverade mig väldigt mycket för att komma med i OS i Tokyo. Jag tyckte det var en så häftig upplevelse att jag skulle vilja få chansen att åka en gång till. Jag tror att jag kommer göra det bättre denna gången. Jag vet vad som väntar och jag vet hur jag ska tackla all press och hur jag ska göra för att spara energin liksom, och låta den gå ut på mattan. Hans fördel är att han ofta har förmåga att få till det på mästerskap. Att han höjer sig själv på mästerskapen, och det i slutändan är det viktigaste, att man är bäst vid rätt tillfälle. Det talar ju för honom att han ska kunna lyckas i Tokyo, och att han får ordning på allting på vägen dit och kan lyckas pika sin form till den dagen. Alltså en OS-medalj hade ju varit, det är ju drömmen liksom. För en atlet så är ju det är ju det som man strävar efter. Alltså. Det är ju kunna vara där, bara suga in allting och sen gå och ta medalj.